det är sista matchen imorgon, så göra allting så noggrant som möjligt tills det är helt slut, så att säga. Har det smält in ordentligt nu att du ska lämna kompisarna här? Ja, inte riktigt kanske. Det är ändå ett tag kvar tills jag ska dit, så att ja, det smyger väl sig på lite grann. Men nu, ja, det är sista matchen. Tråkigt som sagt att det inte är någon publik. Men det känns ändå speciellt såklart. Och det, jag ska försöka njuta och verkligen göra allt jag kan för att vi ska vinna matchen. Och det är många man har spelat med länge och som man känner starkt för. Så att det blir lite sorgligt på det sättet också, att man, ja, de man har spelat med länge och sådär. Vinna med 1-0. Fan. Fick mål också. Kalmar 0-0 eller? Ja. Ja. Men 4 blev vi. Ja. Det är bättre än... Den kan vara viktig där inför Europa nästa år. Så ja, men skönt att avsluta med flaggan i topp i alla fall. Så ja. Det känns så som när man kramar om de här spelarna liksom.
Ja. Upp igen. Bra, tack för att du... En medalj. Ja. De som spelade går där på ett lag så får ni medalj. Sen är det ju som när vi fick medalj i Norrköping att liksom det är de som, det finns en statistik på det, det har vi inte kollat. Så medaljen kanske någon annan eller något sådär. Men Benny tog i guldmedaljen, var inte med en sekund. Det är inte det som är meningen med den här medaljen. Så att ni... Vi stämmer av lite i omklädningsrummet och sådär. Någon som känner att inte har spelat så jävla mycket tar ingen medalj, kan man säga. För det är skaffa mer medalj. Jag trodde inte vi skulle få medalj, så det var därför jag kom lite spontant. Fantastiska. Två titlar och skriver en Djurgårdshistoria där om er och allt. Jag kostar på rätt mycket faktiskt för att vi har det här avsnittet. Tack så mycket. Nu går vi ner i omklädningsrummet sen. Lycka till. Kamala, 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 Westa! Kamala! Medaljerna tillbaks på bordet, så graverar vi in en fjärde plats i Allsvenskan 2020. Tack för en jävla skön seger idag, viktig, och en fjärde plats i Allsvenskan. Det var en tuff säsong, så att det var skönt slut och vi tänkte ta några ord här på vägen. Vi ska tacka av Alexander Abrahamsson. Är du här? Yes. Bra. Välkommen på blommor och äggen. Men stort tack, och det är klart att det är känslosamt. Det är många spelare som har varit här och varit med och bidragit till Djurgården under de här åren med två titlar. Det är många föreningar som inte har vunnit två titlar under över 100 år. Så att, det ska ni vara stolta av. Vi är extremt tacksamma som förening. Så att, stort tack alla ni som vi inte ser när vi börjar upp 11 januari. Ni kommer att vara saknade. Man är jävligt glad, men det är också alltså man blir rörd.
liksom nu när man ser alla, vi vann, alla är glada så här, man är, det är många människor man kommer sakna liksom och se varje dag och sådär. Så, där. Så det är lite jobbigt, men jag försöker bara njuta och ta in den här stunden. Nej, men det är klart det är tråkigt att lämna. Jag kom hit som 15-åring, så var det här i snart 6 år. Och det är klart att man hade väl hoppats på ett bättre avslut än den här säsongen, men förhoppningsvis så får jag komma tillbaka en gång i framtiden och skriva ett bättre avslut. Man är väl lite tömd på känslor. Det är, som sagt, jag har haft det grymt bra, så att det ska bli tråkigt att lämna alla grabbarna i laget och allt vad det innebär att lämna Djurgården, men nej, jag får passa på att njuta av den här dagen. När slutsignalen gick där så kändes det tråkigt att inte kunna få tacka supportrarna liksom på riktigt där ute och så såklart. Men det har varit en fantastisk tid och lämna med ett leende på läpparna. Vi har åstadkommit allt det vi skulle göra när jag kom till klubben, så att det önska lycka till och det är mot nya mål och nya saker och verkställa för min del. Stå sitsack allihopa, så att ni ska stå mitt emellan. Om vi följer precis, där har vi, nu börjar vi hitta platserna. Snyggt! Nej, men det känns väldigt, väldigt bra. Väldigt, väldigt taggad på att dra igång säsongen, även om det varit en lång säsong detta året. Men nej, man är väldigt taggad. Varför blev det Djurgården då? Nej, men det var ett ganska enkelt beslut. Min agent ringde och sa att Djurgården var intresserade. Samtidigt har jag haft Kim och Tolle som tränare innan i Sirius. Så det var väl en stor bit i det hela. Jag fick jättebra känslan när jag träffat Djurgården och har ju sett Djurgården spela fotboll nu under framförallt närmsta året när vi har mött dem. Och jag tycker Djurgården spelar en väldigt attraktiv och rolig fotboll, så att det kändes som rätt beslut att ta. Vad kan du då bidra med till Djurgården, tror du? Nej, men jag hoppas att jag ska kunna bidra med mina kvaliteter på plan och vara en bra lagkamrat som ska göra att vi vinner mycket matcher helt enkelt. Säg att jag har blivit mer komplett som spelare. Med liksom, det främst tog jag steg i det defensiva spelet under min tid i USA. Att det här, jag tycker att jag alltid har varit skicklig och bra som bollspelare och anfallsmässigt att fördela boll och det här som passningsspelare, men speciellt defensivt min tid i USA så blev jag mer av en liksom stark duellspelare också och vinna mycket boll och det här liksom mer komplett, så att säga, helhetsmässigt. Jag skulle ändå säga att jag fortfarande är rätt ung, även om jag är 21. Så jag vill ändå säga att jag har den här unga viljan och att det liksom visar vem jag är på planen och att jag har god spelförståelse. Det skulle jag nog säga är mina två bästa egenskaper. Så fort jag fick reda på att Djurgården var intresserad så hade jag i princip bestämt mig. Det var inte så mycket att fundera över, utan jag visste att det är Djurgården jag vill spela och jag hoppades på att det skulle bli klart så snabbt som möjligt. Tackar så mycket och jättekul att du har valt Djurgården. Tack så mycket. Några minuter kvar här till du drar här från Kaknäs. Hur är känslan nu? Nej, det är ju lite känslomässigt såklart. Vemodig och dra härifrån. Jag har varit här i 3 år och trivs jättebra och jättefin förening och fantastisk stad. Så nej, det är lite trist, men det är väl dags att lucka ett kapitel och se fram emot nästa. Vilka lagkompisar kommer du sakna mest? Nej, alltså jag kommer sakna alla. Vi har ju varit tillsammans i 3 år nu, så man möter dem varje dag och det blir speciellt att inte se dem framöver. Så, men jag hoppas vi möter sen snart. Har du funderat något mer på framtiden? Ja, så det är ju intressenter, så, men jag får summera upp lite så får vi se vad som händer. Tackar och ett jättestort lycka till. Tack själv, jag vill tacka hela Djurgårdsfamiljen för den här tiden. Ja, Tolle, ni genomför sista träningspasset nu, men hur ser planeringen ut för tiden som kommer? Ja, det försöker rafsa ihop utvärdering och
ja, men samtal som är spelare och ledare och göra sådana saker så fort som möjligt egentligen. Normalt sett har man ju nästan hela november på sig och sen kunna ha lite ledigt i december. Så nu får vi se hur lång tid som krävs, men vi ska väl försöka vara klara före jul, hoppas jag i alla fall, så vi kan vara lite lediga också, för det känns som det behövs. När återsamlas ni? 11 januari är tanken, om det inte väldigt snabbt kommer några besked kring någon ändrad start för Svenska Cupen eller liknande. Så länge starten för Svenska Cupen ligger kvar så ska vi dra igång den 11. Hur svårt är det då med nästa års planering nu? Ja, det är fortfarande, vi har ju datum att förhålla oss till, men det diskuteras ju och man vet inte vart smittspridning och sånt tar vägen. Så att än så länge får man väl vara öppen för det mesta, men man kan bara utgå från det man vet. Och just nu så vet vi när vi ska starta Svenska Cupen enligt nuvarande planering, så det får vi förhålla oss till. Jag har hört att Tele2 kommer man inte kunna träna på den här vintern. Ja, preliminärt var det sagt så i alla fall. Sen vet jag inte om det har öppnats lite möjligheter. Kanske man kommer dit emellanåt, lite beroende på vad de gör där. Så att, vi får se, men är det sånt här väder så går det bra att köra här. Och annars får vi lösa det med att åka runt och komma in i tältet. Och det brukar lösa sig, men det är klart att det är skönare om man kan vara på Tele2 så ofta som möjligt och slippa flänga runt allt för mycket. Tackar så mycket. Härligt.